Totem fan, yeah. Go totem. Ce totem holdes? Te fuck să vă me... Yo. Cu ce pine, yo? Cu ce pine, yo? Tac? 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 Ne, tac. Aslan, tac. Tac. Bra. Vi börjar. Inte du! Ta den! Hur gick det, gubben? Är det Fennias pinne nu? Det är massa fjärilar. Fennia, vad har du i munnen? Fennia. Har du grej? Har hon grej? Oj, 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 oj. Tack! Bra, Jim! Är du beredd? Är du beredd? Är du beredd? Ta den! Duktig hoj! Den är siktig. Försiktig. Aslan går ner. Aslan går ner. Bra. Nu tog Fenja det. Vad är det här för något då? Vad går sjukt? Går den? Sitt. Gå ner. Okej, nu börjar det. Nu! Ta den! Jo, pinga tar den av dig, tar den! Nämen, nämen! Oj, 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 vilken kamp! Vilken fight! Oj, hur tog du den? Åh, hej, fan jag! App, app, app! Och Fenja, vad mycket leksaker du har. Får dela med dig till Hades. Fenja, tvätta på Hades. Tvätta om på dig så du är fin. Fenja, nu är det då. Men, ni sprang ju förbi den. Vad skulle ni någonstans? Vägen, Fenja. Där var de. Aslan! Man kan väl inte hålla fast vad det är så. Ja, ni tog de honom. Och Fenja jag tvätta igen. Vad sa du? Han är som en flygande rektangel.
Mamma Fenja. Tone har det. Tone. Har du tagit hand om henne nu? Har du tagit hand om honom? Det är bara papegojan. Vad gör ni, bovisarna? Är den din? Oj, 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 vad du är duktig! Du börjar. Fenja, dörren! Ja, dörren! Du är varm, min gubbe. Du är varm, så klart. Oj, oj, oj. Ni busiga.